Vi behöver ju den här senaste uppdateringen från folket, såklart. Ja, du är folkets ambassadör, eller hur? Stämmer, och jag måste göra mig hörd för att folket ska göra sig hörda. Exakt. Jag har två grejer som jag vill ta upp. Musikhjälpen handlar ju såklart om att hjälpa, och vi vill stoppa spridningen mot HIV. Yep. Och musikhjälpen, vi hjälper med musik såklart, för att det är så fet musik hela tiden som folk önskar. Så här långt har du aldrig rätt. Visst. Mm. Rätt. Det finns ett initiativ som heter The Beatles på svenska. Och det är en grupp fans som såklart älskar Beatles. Och de har uppmanat sina följare på sociala medier att önska Beatles-låtar som man gör på 72 999. Och sen hade jag en till grej som jag ville ta upp. Nej, men du måste säga hela frasen, Arantxa. Som är 72 999. Sen skriver du 50, 100 eller 200 kronor, ja, beloppet. Och sen följt av låt och artist. Ja, och i det här fallet ska det vara Motiveringen av Beatles. Och Beatles såklart. Har faktiskt, vi har hört en Beatles-låt, i alla fall jag har hört den. Mm. Men fortsätt, berätta. Måste ha varit den här gruppen som önskat. Sen andra grejen jag vill ta upp, det är att vi snackar väldigt mycket om sociala